Oj, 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 min... Malmö har tröttnat på bränderna på tebryggan. På tisdag så proveldade man olika varianter av brandskydd. Bränderna har kostat skattebetalarna hundratusentals kronor. Så att här har vi då tre stycken olika en kvadratmeters ytor med den första då NTRA-tryckt virke som vi har på T-bryggan i Malmö. Och sen så är nästa kvadratmeter är då NTRA-tryckt furuvirke med Organo Woods flamskyddsmedel målat på sen igår. Och där ska vi då välta engångsgrillar på dem. Och så kommer det blåsa här och så kommer vi se hur det börjar brinna. Va? Och då är det meningen att det flamskyddsskyddade virket ska liksom hålla emot, va? Så att det brinner långsammare. Och den tredje kvadratmeters ytan är Organo Woods tryckimpregnerade furuvirke. Med en förkislad yta som inte ska brinna heller, ska bara bli svart. Och den fjärde kvadratmeters ytan är gummimattan från Trelleborg. Det är en checker heter den, från Trelleborg, gummi i Trelleborg. Som man har till mattor i bilar, som ska vara självsläckande 5 mm tjock. Du brinner på undersidan. Hela mattan är. Ja, slutsatsen är ju att Organo Woods flamskyddsmedel har ju skyddat spridningen. Det har inte gått lika fort genom virket som det inte är tryckta. Det har ju gått långsammare nu än om det har varit torrt virka. Det här är ju bara färskt tryckt.